Man ska tveklöst använda cyklar mer än folk gör och definitivt frakta saker mycket, mycket mer. Sen är det lite, jag håller med folk om att det är lite löjligt att göra en hel flytt med cykel. Det kanske är lite löjligt, men folk ska definitivt använda cykel för att frakta saker mer. Jag menar, då man åker till Ikea som bara är en mil bort här ifrån, att där ser man aldrig några cyklar nästan. Alla kör bil och sen så ser man vad folk fraktar i bilen och det är en pall liksom. Om bara samhället var mer orienterat kring att frakta saker med cykel så skulle folk ha bättre tillgång till cyklar och liknande. Och då skulle det ju vara en mer naturlig sak att man fraktar saker med cykel. För det går ju jättelätt att frakta saker från Ikea exempelvis med cykel.